Hej! Idag så ska vi fiska regnbåge och vi är ute vid Sportfiskarnas Put and Take-vatten Mellansjön som ligger ute på Värmdö. Och det är i november och det är en väldigt bra tid för att fiska regnbåge, för vattentemperaturen är lagom och regnbågen är därigenom väldigt mycket hungrigare än den kan vara på sommaren. Så att det är bra fiske och nu tänkte jag visa några olika metoder och utrustningstips. En av de enklaste och bästa metoderna för att fånga regnbåge, det är faktiskt att meta. Och jag föredrar att flötmeta med en haspelutrustning. Och då är ett av de bästa agnen kokt räka. Sitter väldigt bra på kroken och regnbågen tycker väldigt mycket om det. Sen finns det lite olika flöten som man kan använda. Ett flöte som är väldigt bra, det är ett så kallat bombarda. Ett flytande flöte som glider på linan. Så då kan man ställa in vilket djup man ska fiska på. Och under flötet så har jag ungefär 80 cm 0,25 nylonlina. Och sen det viktiga, det är att man har en vass krok som fäster bra i fiskens mun. Och en av de bästa kroktyperna är den här, Kamazan till exempel. Väldigt vass, passar väldigt bra. Det här är lite mer avancerat, men det finns en enklare variant också. Jag har tagit med mig ett lite old school plastkula. Väldigt mycket enklare. Då har man ett fast avstånd från kroken upp till flötet. Det här är lite enklare kanske för barn och lite mera nybörjare att fiska med. Och det fungerar jättebra. En annan metod som fungerar väldigt bra för regnbågen, det är ju spinnfiske. Och då tycker jag att man ska välja en utrustning som är ganska lätt, men det ska vara en spänstig klinga. Så kastvikt upp till 25-30 gram kanske. Och sen är tunn lina bra. Jag kör här med faktiskt 0,10 flätlina, men man kan ha 0,12, 0,13 också, funkar ganska bra. Sen mellan flätlinan och betet så skarvar jag på en bit nylon som flexar lite. Här har jag 0,25, 80 cm ungefär. Sen har man en liten beteshake så det går snabbt att byta till betena. Och när det gäller beten, då tycker jag att man ska köra med ganska små beten. Exempelvis så fungerar små skeddrag bra, som gärna får vara lite kompakta så man kan kasta dem långt. Och så har de en ganska fladdrande och fin gång i vattnet. Jag gillar koppar, silver, starkare färger kan också fungera. Och sen ett annat väldigt bra bete för regnbågen, det är små spinnare. Det här är en klassiker, myran fungerar jättebra. Och så sen spinnare i skarpa färger kan vara bra. Och här är en annan klassiker som är lite tyngd i, så man kan kasta den långt. Och det är inte så svårt. Kasta ut, veva in, håll god kontakt och ha gärna med en håv när det hugger. Nu tänkte jag prata om den kanske allra effektivaste metoden att fånga regnbåge med fluga. Och då tycker jag att man ska köra med en ganska lätt utrustning. Max linklass 5-6. Flytlina funkar bra. Och de flugor som regnbågen gillar, det är ofta så här flugor med mycket liv i vattnet. Det här är en oljebagger-variant med såna här mjuka fjädrar, kallas för marabou. Det här är en nymf med också med så här mjuk stjärt. Kan imitera exempelvis en flixländernymf, en liten kuse som lever i vattnet. Och här har vi en gammal klassiker, en montana,
kallas den här flugan, fast det är en liten variant på det, också med mjuka fjädrar. Och sen har vi en av de absolut bästa flugorna för regnbåge, kallas boobyfluga. Den flyter tack vare de här frigolitkulorna som sitter längst fram på huvudet. Och då måste man fiska den med en sjunktafs eller med sjunklina. Med hjälp av ett flygspö kan man lägga ut flugan och röra den väldigt attraktivt för regnbågen. Antingen dra hem den fort eller liksom väldigt, väldigt långsamt och vattnet är kallt, så att regnbågen hinner med. För de kan vara lite försiktiga ibland. Hoppas du har fått hjälp av de här tipsen nu. Nu har det börjat vaka ute på sjön, så att nu tänkte jag ta båten och åka ut och dra en regnbåge. Vi har fisk på!